Jag försöker tänka tillbaka. Några av de första videorna som är inspelade på min kanal är liksom, då sitter vi och pratar på Skype. Sen efter det så var det Teamspeak innan vi skaffade Discord liksom. Ventrilo har jag använt också. Är det folk som sitter och gamar på Teams liksom? Jag vill kolla Ruin Portal. Det kan finnas en yxa, det kan finnas flinken bil, det kan finnas... ja, flera saker. Ja, det är ett resource pack som jag gjort själv. Med språket. Okej, okay, tack för det. Där skulle vi kunna göra någonting av. Money, watch it, Vänta. Hade inte jag två obsidian? Har jag haft bort en obsidian? Hemtelefonen. Det är ett rare sätt att sitta och gama på. Okej, okay. Varför fanns det ingen mat här? Jo, där fanns det mat. Never mind. Tar den. Sen så äntrar vi nedder där borta, va? Då har vi lite vasser. Drink it if you can. Det här är ju min värsta typ av portal att bygga. När det är en ruined portal som är typ halvfärdig. Okej, okay, vad har vi att göra med här? Vi bygger den själva. That's just the way it has to be. Okej. Okay. Där va? Oh, I haven't made any... Hallå, ge mig den! Tack, jag har inte gjort någon mat än. Men, screw it. Hult tar lite semester den här veckan. Ja. Bang, där var det nog Bastion, så hette duga. Ditåt. Up and over kanske. Eller under där. Nej, men up and over.
Uppåt är ofta bra. Oh shit. Går det igenom? Nej, vi går runt här. Aj! Hej, hej. Hej då. Där är bastionen. Det är bridge. I like that, but... Jag har inget järn. Jag har två järn. Oh shit. Getting chased still. Vi måste hitta järn där inne. Hit. Onödigt att han var där. Jag fick lite panik. Det är olikt mig att få panik. Oh nej. Såg ni att det var en gas där borta eller? Nu måste vi vara med här på... Jag gjorde ingen båt! Ah! Det var inte bra. I forgot boat! Fine. I'm somewhere. Now I need to get somewhere. Oj, den här thorns, det är inte bra. Thorns, not optimal. Okay, hello. Hej, hej. Jag vill inte nudda någon här nu. Because that's not good. Därför springer vi hit. Måste du vara där? Så gör vi så här. Tack. Thorns kan de bli förbannade på om man råkar gå emot någon jävel. Så därför vill jag inte ha det. Nej, det är klart med att jag 10 wins på partybots. Sorry, Mare. I had to. Ah! Alltså i Polar Bridge. Partybots. I got no chance. Sluta. Tack. Bye bye gamers. Okay, so... Oh, this is good. Vad fan, akta. Okay. This will end bad in one way. Och så blocka av här så att inte du kommer att attackera mig härifrån sen. Och så... Okay, kan du gå i där istället då? Gå i där! Du kan också gå i. Hoppa upp. Gå i. Hoppa upp. Gå i. Tack. I. Aj. Jag vet inte om det är folk som inte vågar komma hit. Bra med obsidian ändå.
Okej. Var det 19 eller? Okej, 19. Okej, ditåt ska vi sen. Hallå. Ja, ja. Måste du vara där eller? Okej, ta det. Oh shit. Let's freaking go. Åh, jag kan inte kasta för mycket. Okej. I don't like this place, but I like that place. Lugn. Jag behöver höra ordentligt. Music will come at a later time. Hej. Ge mig blazers, man. Tack. Var har du dina vänner? I see a spawner. How many? 5. Okay. Okay, so we are good for high roll. Okej, så vi kan göra en portal här. Kom igen, spåna en till. Spåna en till! En till wave, kom igen. Så var det en till. Droppa, snälla. Nej, du droppade inte. Jag trodde du droppade. All right. Gör så här. I'm choking. Okej. Okay. Varför hoppade jag för? Det var jättedumt.
Oh shit, wait. Hyperspeed. Tar vi det lugnt här. Okej. Vänta lite. Okej, så jag är på 485 och jag ska till minus 812. Okej, så we gotta move a little bit. Okej. In that general direction. Okej. Jag har 12. Jag har 12. Så vi ska hitåt. X, Y, Z, O, Ä, Ö. Jag ska till minus 102, 174. Minus 102, 174. Hitåt. Så öppnar det inte upp sig här. 274. Är vi typ på. Okej, så nu är det ganska straight line over here. Oh wait, det är ju för fan här. Och sen 1, 2, 3. Fuck off. Pits. Jag är under marken. Fast inte så långt under marken. Oj, det här är en så jävla chansning. Jag ska ditåt. Varför kastar jag den? Jag måste hitta vilken chunk det är, alltså. Okej, den här. Vad gör jag? Vad gör jag? Okej, jag har den. Jag måste till 5-4 här. Go inside! Okej, här. Wait. Kan jag få... Jag blir stressigt, hörni. Silverfish, tack för den. Kollar vi här först då. Okej, okay, inte här. I'm gonna lose to the nab. Jag har inte räknat rum. Men det verkar vara en hyfsat straight forward. Här är det.
Ah, vad gör jag? Men go for a fast perch, please. Ah, fuck! Sub 20! God damn it, Rosan! Fan asså. Ah. Okej, okay, jag ska inte ljuga, den där sved. Det där kunde ha varit the one. Not even sub 19. Oh well. Ändå, okej, okay, så nytt PB. Vi är under 20 minuter nu, men...